Ja, det ser han aldrig gillat mig. Vad må du räcka där, Frix? Ja, precis. Ja, du vill inte köra race då igen. Det är bra att värma på det. Legs på det. Ska vi bara sticka iväg rullande start eller ska jag hålla? Vi avgör det själva. Är det någon som lite snabbt kan säga vars man slog på radarvarnaren på? Jag har inte blivit alltid duktig på kallstarten. Ja, herregud, men det är ju en av de här grejerna de har ändrat, va? Jag känner att det var på någon av panelerna där. Allting är så utspritt, både på vänster sida och höger sida. Fransk design. Okej, okay, ja, men jag sticker också. Där. Jag ser med min skarpa blick ett upphovsrättsbrott. Mina loggor. Nej, jag tänkte på Skippy. Och hans svenska M. Gäster. Varför säger du att du har en MiG-28 rakt framför mig? Vilken fin liten konvoj av flygplan som är för rakt för över. Åh, fan, jag läggs back igen. Späck. Det blåser en del, va? Ja, det är lite... Ha en långsam hornet där. Jesus. Ja, jag tror jag har gas när jag lägger. Alltså, 30. And we're off! Horn, Tomcat där i luften. Here we go again! Är det... Shooter påbörjar flygningen uppåt längs med kusten. Nails, 11 o'clock. Är det något speciellt holding pattern som vi ska hålla eller bara gör ni på... Vi kan faktiskt pusha framåt om vi vill. Alltså, som Luftwaffe lärde sig under slaget vid Storbritannien, att eskortera attackpaket i direkt anslutning till attackplanen är sällan en god idé. På JF, min radarvarnare. Är det Jeff eller? Kriterar att jag har en 17 på min radarvarnare. Fan, brandröd. Jag hänger på Mr. Stickers här borta. Okej. Okay. Jag hänger på någon SU-25. Just det, jag kommer på vad jag måste göra. Vaktkanalen är för övrigt 251 för er som undrar. Friendly. 12 o'clock, 11 miles. Gäster ropar ut friendly klockan 12.
trevligt av honom. Men vi skulle väl norrut, va? Vi ska norrut, längs med kusten till Gudara och Sukumi. Var är du på väg, Iko? Så jag lämnar 25-orna. Jag tänkte flyga formation med dem. Jag flyger norrut. 25-orna har inte nått sin pushtid ännu, så de kommer bara flyga över Kobletti tills de har pushtid. Okej, okay, jag tänkte att vi skulle join upp med dem och pusha tillsammans. Kvitterar möjligt 2-ship 17. Jag tror inte det är MiG 17 som avses. Det vore kul om det var MiG 17 som avsågs, men så tur har vi nog inte. Friendly på radarn, vart framför oss, heading 30. Alltså det är lustigt, jag har fått röda trianglar men jag får friendly som IFF. Är det du som har identifierat dem som bad guys då, Iko? Nej, jag identifierar dem som friendlies. Två stycken Angels Art. Jag har några på Angels 13 här som är... Yes, jag ser dem på 13 också. De som är på 18 är... Negative, not able. Klockan 2 ungefär. Ja, de här är en klockan 12 och en klockan 2. Yes, då ser vi så. En är precis vid Bullseye. Eller var det tårtan? No, can't do that. Men de skåkar på IFF-en alltså. Märkligt. Shooter har visuellt på målområdet. Master arm på. Då är det över till luftstridsläge. Jag har fortfarande åtminstone en JF-17 på radarvarnan. Shoot, vilken höjd är du? Är du på 16? Ge mig 2 sekunder så ska jag bara kvittera min höjd här. Shoot finns på 16,5. Okej, okay, då är det han vi ser. Och den andra är säkert Texaco, den på 13. Okej. Det kan stämma. Locking target 37 miles. Shooter har löst upp ett mål närheten av målområdet 37 miles. Aningen högre än vad vi är. Befinner sig antagligen fortfarande borta vid bukten ungefär, men det looks like nails 1 o'clock and nails 12 o'clock and a spike. Jag har blivit spikad. Oklart vad som har spikat mig. Target 25 miles. Är du ospikad nu? Ja. Ja. Är det då jag ska säga body spike eller? Ja. Uppfattat. Jag har slagit på kameran och kan visuellt identifiera målet snart. Slår över till Sidewinders. Håller borta från flygplatserna såvida ni inte avser att gå in för att slå ut luftvärnsrobotarna. Men det verkar bara vara 2 av dem så vitt jag kan se. Ja, nu har jag en massa bad guys på radarn här. Förfrågan, antal bad guys. Switching to PSTT. Två ekon verkar det vara. Han är inom visuellt avstånd. Yes, kameran bekräftar JF-17 Thunder. Jag säger det igen. On the nose, he's locking us. Gick och lost. Av JF. Pucker time. Alltså, du ligger snett framför mig så du borde inte kunna låsa på mig. JF-17 merged.
Battle spike. Merge med en range 10 har jag en JF-17 framför mig på ungefär min höjd, jag är på 20. Jag har ett databas-ekom, men det stämmer inte överens med... Jag tappade visuellt på JF-17. Iko blev nedskjuten av ett JF-17. Yes. Ouch. Innan merch. Du får ta ett nytt plan om du vill. Jag har inga ekon för. Ska se. Shooter kör sent test av sitt. Som sagt, ni får ta nya plan. Uh-oh. Vart... det där var inte bra. Unable, man! Jag har tappat all koll på vart de är någonstans. Ja, jag är ändå bakom mig i alla fall. Var är du? Svårt att säga just nu. Jag var på väg mot tredje brytpunkten. Okej, Fan också. Kan du fälla en fackla eller någonting sånt? Nej, men vänta. Jag har dem inte på min radarvarnare längre. Och Jester är... Jester. Missile! Reagan? Någon facklar så fan just nu. Jag blev varnad av att jag hade en missil på väg mot dig. Jag facklar nu. Också. Jag kan inte se vem det var som sköt den där missilen mot mig. Vänta, jag har... Där! Jag har någon som ligger bakom mig just nu. Det är en JF-17. Kvitterar att det är JF-17. Han kör kanoner. Då så här JF-17, ska vi pröva hur stark den där motorn är då? Missil! Robot! Ram crew får tjata hur mycket de vill. Jag taxar mot startbanan och är på väg. All right, ready to taxi. Jag är glad över att Justin säger åt mig att jag är redo att taxa. Come on man, you're too fast! Come on man, you're too fast! Ja, nu säger jag nedskjuten också. Öppet. Shooter, du kör missile prep också. Vad? Missile prep. Uppe i mitten typ. Trycker på den så att den kyler ner missilen. Ja, ja, absolut. Så man kan skjuta, annars måste man ju typ vänta 2 minuter. Det är i alla fall Phoenixen. De andra kan man ju skjuta. Ja, jag har ju inga Phoenix-robotar ombord. Nej, ändå så. Jag har samma last som alla andra. Jag tror i och för sig inte att jag lade till straffpoäng för nedskjutning, men... Det... Om jag gjorde det så kommer resultatet av dagens flygning bli uppenbart. Jag ska inte starta förrän jag har fått igång IFF-en, eller radarvarn. Du kanske ska arbeta på IFF-en också! Nej, men det var inte IFF, det var radarvarn. Alltså, det är radarvarn. Alright. Och så spoils. Spoils.
sagt va. Shooter roterar. Jag önskar att jag hade haft en robot 24 eller 3 big cast istället för medic som det verkar vara. Det var en snygg nedskjutning. There's a friendly bra 320 27. Det värsta är att jag har kollat bak och konstaterat att det där är en mirage som ligger bakom mig. Såg du det? Jag såg att du var där borta, så jag tänkte att där ska jag inte leta efter någon att skjuta på. Friendly two ship bra 330 55 miles. Men jag inväntade det också. Jag sa inte Reagan i och för sig, men visst fick du en låsning, för jag fick en sån här... Ja, men det är ju svårt att veta, det fick ju det hela tiden. Ja, jag sa inte Reagan. Eller... Iko tar aktivt på. Lycka till, Iko! Första vändan Frogfoots är på väg in över målet nu i alla fall. Än så länge är de ju intakta så. Friendly two ship, bra. 325. Defending second. Där förlorade vi den första SU-25an. We have a friendly 12 o'clock, 10 miles. Yes, jag tror att jag har kontakt med Skippy rakt fram. Ja, han lever ju också. Han spawnade. Precis som vi alla andra. Jag har dock dåliga nyheter. F-15 på radarvarnaren. Report on primary target. They've been destroyed. Nej, det var nog det var tankflygplanet jag fick in i siktet där. Vet ni vad det mest pinsamma av allt vore? Om alla blir nedskjutningen? Nej. Om alla SU-25-erna bara fortsätter flyga och överlever hela uppdraget utan att vi har gjort någonting för att försöka hjälpa dem. Nu äntligen. Hur många JF har vi skjutit ner? En. Friendly guerrilla group bearing 315 42 miles. Angel 7. Det var rätt dåligt Tally faktiskt. Jag har massa ekon på radarn men no. Can't do that. Ja, alltså majoriteten av de ekorna borde definitivt vara friendlies. Ser du en högersväng? Ja, det stämmer. Jag har ett mål rakt framför mig som inte är identifierat. Det ser ut att vara en vad? Det är en A4 luftvärnsrobot. Negativ, ska jag fortsätta mot... Fortsätt norrut, jag fortsätter norrut. We've got nails, 1 o'clock. And oh, nails, 12 o'clock. There's a bandit 2 ship, bra, 305, 74 miles. Shit, scratch that, 70 miles. Roger that. Got him spiked. Target, 69 miles. Jag har låsning på luftmål min klockan 12. Borde vara
nordväst. Hur det är det? Här har vi en som är på väg target, 59 mile. Avstånd. 40, men han skåkar friendly på 5. Ja, jag såg det också. Det var typ plötsligt väldigt rent på honom. Jag har en på 22 på väg i nordvästlig riktning, men det är nog en Tomcat, misstänker jag. Tomcat passerar just nu Sumi-bukten. Har en eller två okända kontakter som registreras som F-15 kan 12. Jag har två stycken kontakter på 18 000. Det stämmer nog, för jag ligger på 22 och de här är nog lite under mig. Dirt at 1 o'clock. Fjorton-femton, säger jag. Ja, det stämmer. Target, 33 miles. Yep, that's good at 11 o'clock. På, kan det vara, 70 miles eller något sånt där, va? Ja, jag ser en bästa pitch för feet. Är det Skippy som vänder söderut in här? Nej, jag är ner. Oh, I got dirt at 2 o'clock. Eagles dyker på marken, verkar det som. Vem den här personen är efter, så verkar inte vara mig i alla fall. Han är lägre än mig. Megan, jag har låst på en som är 10. Det är 10. Som förmodligen går på en SS-25. Jag har en på 40 också, som är 9. All right, I got dirt at 4 o'clock. That's an eagle. Skippy, tack så mycket. Target, 12 miles. Ska vi vända ut mot dem bara till? Ja, det kan vi göra. Switching to PSTT. I lost lock. Box 2! Box 2, eagle, nordväst. Kan vara lite för stort, långt avstånd, men... Okej, he's locking us, 12 o'clock. Han fäller facklor! Fight on! Ja, visuellt. Vision takes out. Flash! 12 o'clock roll! Flash eagle, flash eagle! Jag är på den andra. God damn it, han flyger långsamt. Line him up, he's ready for... Jag har en låsning på den också. Fan! Ta skottet om du har det. Han skjuter på mig. Jag har alldeles för långt avstånd. Shooter är träffad och skadad. Motmedel fungerar inte. Jag säger igen, motmedel fungerar inte. Full fart mot... Bucket! Jag är träffad. Motorerna verkar döda. Igen är precis intill mig. Jag uppfattar att IK är på avstånd 20 och kommer inte skjuta eftersom jag kommer fram. Alltså du kan inte göra situationen värre för mig genom att skjuta, så ta skottet om du har det. Han bryter iväg från mig, så vi separerar just nu. Uppfattar att flyger han söderut eller? Eller han flyger söderut. Jag är fortfarande på östlig kust. Yes, IK dyker mot målet. Han går mot Frogfoot. Han går mot två stycken Frogfoot som ligger där. Så det finns två stycken Frogfoots, håller händerna. Han skjuter, IK skjuter också. Fox. Den trackar inte honom. Nej, du... Shooter kvitterar att jag har förlorat styrförmågan i höjdled. Jag har förlorat mina elevators. Men fan vad du flyger långsamt! Shooter skjuter ut sig. Icon Fox 2. Splash F-15. Bra,